Hejsan, Tobbe här. Tänkte börja med att som vanligt titta på Standard & Poor. Vi kan se här att har lagt dit en indikator som heter Rate of Change som helt enkelt mäter hastigheten i upp- och nedgångar jämfört med utvecklingen i prisgrafen. Och det vi kan se här det är att vi i den här senaste uppgången, de topparna som har fått i prisgrafen, vi ser att vi har fått en divergens. Alltså den här senaste uppgången har inte skett med samma kraft som den här uppgången skedde med. Och det är ett tecken på att vi dels antingen kan få en lugnare uppgångstakt eller att vi är på väg att få en rekyl. Så länge indexet befinner sig på ovansidan av primärtrenden 200 dagars medelvärde så ska vi ju helt klart leta efter nya köplägen i samband med rekyler. Skulle däremot den här nivån och framförallt golvet i den här medellånga stigande kanalen punkteras, ja då ska vi kanske omvärdera vår korta snedsträck medellånga karta. Men om vi tittar på gårdagen då, så ser vi att vi hade ju en stängning här i fredags. Öppningen var positiv och vi fick en initial uppgång som tog indexet upp till den här nivån. Vi har ju ett motståndsnivå som vi har pratat om ett tag här uppe vid 1300 upp till 1305. Och indexet var uppe vid den här nivån. Men där kom då säljarna tillbaka, köparna vacklade lite grann och så kom säljarna tillbaka och fick till en stängning som skedde i den nedre tredjedelen. Vi hade alltså en öppning och en stängning i den nedre tredjedelen av kursstapeln då. Och det är ju en negativ kursstapel då. Det innebär att vi har fått en svans på ovansidan vid ett motstånd och det är klart negativt. Allt det här som jag pratar om med utseende i candlestick och så vidare då. Jag håller på att skriva en bok som är säkert många av er känner till. Som kommer ut i mars månad. Det finns mängder med amerikanska och engelska böcker om candlestick. Men jag tycker de har ett lite, ja, det är inget fel på tolkningen, absolut inte. Men det finns en mängd olika formationer. Jag tycker det är bättre att lära sig att läsa candlesticken som, så att man lättare följer psykologin utan att veta att en sån här formation har ett visst namn. Och lära sig det utan till alla de här hundratals formationer som finns då. Men här som sagt kan vi se att köparna börjar vackla. Och säljarna testar på och se om köparna är mogna för att ge sig så att säga. Jag tror även om de asiatiska terminerna pekar uppåt och så tror jag definitivt att det här kan vara eventuellt början på en rekyl ner för att testa av 200 dagars medelvärde eller det här stödet för 1260 eller kanske 1290 igen. 1290, jag menar det. Ursäkta, min hjärna fungerar som sigra på ungefär på morgonen. Jag är lite för trött egentligen för att göra de här grejerna som jag gör på morgonen. Min vattendelare, för att summera det här, det är MA200. Får vi stängningar under MA200 så faller, då tilltar åter det negativa sentimentet. Fram till dess så ska vi leta köplägen. Punkt. Om vi då tittar på den svenska börsen istället. Så ser ju den ut som jag ser att mina och orsaken till att mina diagram har försvunnit. Det var att jag hade ett webbinarium igår. Och det jag ville visa med det webbinariet, det var att om jag lägger in ett månadsdiagram så den här kartan känner många av er igen. Det är alltså den långa, när vi tittar, 12 år tillbaka i tiden. Här har vi år 2000 och den nedgångsfasen som var då. Vi ser ju att i alla de här nedgångsfaserna så har vi ju rekyler. Och ju kraftigare nedgångsfas vi har haft inledningsvis, ju större rekyler, ju mer, ju spändare blir så att säga gummibandet. Ju mer kursen sticker ifrån
Detta är ett års medelvärde då, 12 månaders glidande medelvärde och varje kursstapel en månad. Ju mer kursen på kort tid drar iväg ner från medelvärdet, ja, ju större spänningar blir det ju såklart upp mot medelvärdet. Allting jämviktspendlar. Och det innebär att som kursen nu, vi ser ju också att de här nedgångsfaserna har ju blivit brantare och brantare för varje gång då. Den här nedgångsfasen var ju betydligt brantare än under finanskrisen 2007-2009. Och vi har nu fått en upprekyl som har varit några månader. Men vi ser att även då 2008, i början på 2008, så fick vi också en kraftfull, vi får ju räkna här nerifrån då svansen på den här kursstapeln, så fick vi en kraftig uppgång upp mot 12 månaders medelvärde. Och sen tilltog återigen nedgångsfasen då. Vi ser att den här gigantiska triangeln som vi faktiskt kan förlänga ända tillbaks till 91, den är ju fortfarande intakt. Och det är mycket möjligt att vi får en, att vi tar ut den här nivån vid 11.76 då, och får en uppgång upp mot 13.20, 13.50, någonting sånt där. Det är mycket möjligt att det sker. Men än så länge så har vi inte fått det bekräftat, och så länge vi inte får det bekräftat så ska vi navigera, tycker jag. Det är mitt sätt att se det. Om det är rätt eller fel, det är upp till var och en. För mig är det rätt, det är huvudsaken. I alla fall, jag har ju räknat med att vi ska få en uppgång upp mot den här nivån då. 1000, 40, 1060 då. Där har vi en hel del både sekundära motstånd då. Och här har vi också en nivå här uppe då. I och för sig upp mot 1080 kanske vi ska dit upp. Men i vilket fall som helst, jag tror att vi ska upp någonstans till det här årsmedelvärdet. Och det tidsmässigt ser ut att falla in kanske i början, slutet på januari, början på år. Eftersom vi har en positiv månadseffekt som närmar sig, så kan vi ju tänka oss att det kanske finns bränsle kvar till en uppgång, kanske till kring den 5 februari någonting. Sen ska vi ner igen enligt den här kartan. Är det så att det visar sig att vi inte gör det, utan att vi tar ut de här nivåerna 1050-1060, ja då ska vi förmodligen uppåt. Men det är det som är det fina med teknisk analys. Vi behöver inte fundera på hur det blir, utan vi får facit i diagrammet. Bryts någon av nivåerna så följer vi med. Och så ingen prestige att vi hade fel eller att vi trodde fel från början, utan så är det bara. Som sagt, jag tror vi ska upp dit och sen ska vi ner till den här nivån vid 650-700. Det är i alla fall min långa kartbild. Det var en lång utsvävning för att förklara varför mina streck och linjer har försvunnit. Jag ska lägga dit dem snabbt igen. Så. Här har vi då 200 dagars medelvärde, och den här nivån som jag har pratat om då, upp mot 1060 här någonstans då, ner till 1037 där vi hade toppen den 27 oktober. 28 var det förstås, skitsamma. Här uppe har jag min målkurs då, och i torsdags förra veckan så hade vi en högsta notering på 1025 och gårdagens stängning på 1025. Innebär ju att den nivån tangerades då. Det här är alltså den första stängningen som vi har ovanför 200 dagars medelvärde sedan den 7, eller vad var det? 8. Nej, 7 var det, just det. Den 7 juli. Det var senast vi hade en stängning ovanför 200 dagars medelvärde. Och då är frågan, har nu den här negativa trenden, är den på väg att brytas nu när vi fick den här stängningen? Är det mycket möjligt att det blir så, men för att bekräfta det så måste vi få en stängning under onsdagen idag över 1025, annars är detta utbrottet att räkna som falskt. Och den här formationen är också ett tecken på viss svaghet. Vi ser här att det blev oavgjort mellan köpare och säljare, men säljarna visade tydligt att om ni inte passar er så har vi muskler kvar och lätt kan ta ut det ni bygger upp. Och jag skulle bli förvånad om inte säljarna under dagen idag försöker sig åtminstone på en ny attack då, som ju misslyckades igår. Men skulle bli förvånad om de inte åtminstone försöker. Och strategin då, det är att första timmen ska man ju ta det piano. Det kommer vara amatörernas timme, första timmen idag. Men skulle vi däremot få en lägre botten efter klockan 10, om vi får en låg botten nu,
fram till klockan 10 och sen får ytterligare en lägre botten efter klockan 10. Då kommer vi med absolut största sannolikhet att få en stängning, en negativ stängning idag. Det är jag rätt övertygad om. Så det är min plan för idag. Jag tror att säljarna försöker se på, även om det mesta i Asien faktiskt pekar uppåt. Men jag tror ändå på att säljarna kommer komma tillbaks. Det är som sagt tyder divergenserna på. Och det blir allt mindre kursstaplar. Det ser osäkert ut. Så jag tror på en initial nedgång idag. Om vi tittar på vad som händer idag då. Så ska vi se vad som händer idag. Så ser vi att R&B kom med en rapport nu precis klockan 7. Jag har inte läst den, men jag såg på siffrorna att den såg, jag höll på att säga, som vanligt ut och var sämre än förväntat. Inget ovanligt. I eftermiddag, så det här är ju, tycker jag, dagens intressantaste statistik, eller vad ska jag säga, rapporten från Goldman Sachs klockan 2. Citigroups rapport igår var ju sämre än väntat och Wells Fargo var något bättre, men vi såg ändå att förväntningarna var högre ställda än vad de blev, vilket innebär att banksektorn tog stryk i USA igår. Och det är ju intressant att bevaka, framförallt om vi fått nedställ nu efter de här sena dagarnas kraftiga uppgång, så kan det vara intressant att bevaka banksektorn och framförallt de aktier som är svaga i banksektorn då inför dagen. Vad har vi sen mer här? Vi har, jag ska pausa. Och det gjorde jag för att kolla att den japanska industriproduktionen sjönk mer än väntat. Och om vi tittar i eftermiddag så ser vi att vi får, det är inga kioskvältar, någon av de här siffrorna som kommer faktiskt. Vi får lite detaljhandelsförsäljning och industriproduktion, kapacitetsutnyttjande, inget. Det är som sagt ingenting som jag tror kommer att påverka speciellt mycket. Okej, jag sa att vi skulle titta på bankaktier då. Och jag ska se om vi kan få fram någon intressant. Ursäkta. Då ska vi se här om vi har någon intressant bankaktie. Här har vi Nordea. Då ska vi se, hur ser den ut? Om vi tittar på Nordea så kan vi se att den befinner sig i en kraftig nedtrend. Den har presterat allt lägre toppar och även lägre bottnar fram till nu de sista veckorna eller sista månaden då. Vi ser att vi har fått en ny 20-dagars lägsta och vi är uppe på en motståndsnivå här då. Det kommer en rapport från Nordea på tisdag. Och därför så, eftersom aktien är så här pass negativ, även om man skulle prestera en ny högre 20 dagars högsta, som ju skulle vara ett tecken på styrka i så fall, eftersom vi har fått en högre 20 dagars lägsta, skulle vi då också få en högre 20 dagars högst, senast 20 dagars högsta, så skulle det egentligen vara ett positivt tecken. Men å andra sidan så är vi på väg att få en stjärnformation här eventuellt då, vi har ju en bearish doji star här uppe nu då, och det är negativt och det är så nära in på rapporten, så de som eventuellt funderar på att köpa aktien för uppgång bör nog vänta med det till vi ser hur placerarkollektivet tolkar rapporten på tisdag. Tveksamt om man ska gå in i blankning heller på den här aktien då, men det kanske kan vara ett bra läge för de som sitter i långa positioner och kanske skala ut sig vid den här nivån och invänta och se hur rapporten utfaller på tisdag, framförallt hur den tolkas. Jag tycker att, som sagt, avvakta tisdag. Aktien ser rätt så svag ut. Presterar inte speciellt bra. Så avvakta den och sen så kan aktien vara intressant för en blankning. Absolut. Köp inte aktuellt förrän den etablerar sig någonstans upp. Åtminstone över 60 kronors nivån, och det är en bit dit fortfarande.
Det var allt jag hade för nu. Jag är sen. Ha det bra. Hej.